Ja, Lale. Säsongen är över. Ni klarar kvar det. Superettan nästa år med. Berätta, beskriv dina känslor just nu. Ja, men det är starka känslor. Jag är ju en känsloperson, så det är klart att det går inte att hålla tillbaka någonting. Det är en fantastisk insats under de här två kvalmatcherna, så ja, det var vi värda. Om jag säger att du är hjälte, vad säger du då? Ja, men det är klart, på pappret så är det ju så. Det är ingen snack, men däremot så är det ju en laginsats. Det har alltid varit laget i IK Frej som är det viktigaste. Det finns ingen spelare som sticker ut liksom. Det är ett kollektiv det här, och just att det är jag som råkar göra målen, det är nog bara en tillfällighet. Det är ju väldigt kul för mig. Är det verkligen en tillfällighet? Ja, men det skulle jag vilja säga. Båda målen är en produkt av fina kombinationer från mina medspelare, och att jag råkar vara på rätt plats vid rätt tillfälle, det är bra, men ja, det är ju inte unikt liksom. Om du nu får blicka tillbaka under de här 30 omgångarna som har varit i Superettan, hur tycker du att säsongen för IK Frej har varit? Har det varit som ni hade förväntat er? Sett över hela säsongen så tror jag det. Jag tror vi visste att, eller det är ju sen gammalt att som nykomlingar att man är lite vassare på våren än på hösten. Liksom. Mm. Och jag tycker vi tog, var det 20 poäng på våren? Mm. Vilket det är ju viktigt. Det är ju många poäng alltså. Mm. Och jag tror vi låg i mitten någonstans. Och det är det som gjorde att vi kunde klara en kvalplats nu i slutändan. Så, och kval, ja, där visste vi, når vi kval så är det positivt. Så att vi kom in i det här kvalspelet med god ambition om att vinna dem. Liksom, det var ett par år sedan du spelade Superettan tidigare. Hur tycker du att det har blivit sen du försvann från Superettan? Jag tänker på Hammarby-sektionen där när du var i Superettan och försvann. Hur tycker du att det har kontat nu idag? Nej, men jag tycker inte det. Så det är klart att fotbollen utvecklas ju hela tiden. Men jag tycker definitivt att vi har liksom kunnat ge våra motståndare en ordentlig match varje match. Det är väl någon match som vi har varit lite under kant. Men sen så, och sen vissa matcher såklart så lyser väl vår oerfarenhet igenom. Men generellt sett så tycker jag ändå vi gör en bra första säsong. Vi har små resurser, vi jobbar motvind hela tiden. Så det, att hålla oss kvar, det är en bragd tycker jag. Som liten klubb som Frej är, vad är det ni tar med er till nästkommande säsong? För nu är ni ju ändå inte nykomlingar längre. Nej, precis. Nej, men framförallt så har vi en plan som vi kan spela på kontinuerligt hela säsongen. Jag vill inte skylla på något nej, sånt, nej, men det kommer ju definitivt ge oss en styrka. Mm. Sen så kommer vi säkert vara lite mer sammansvetsade. Kanske kommer in spelare med ännu lite mer kompetens, spetskompetens. Mm. Tränarteamet är lite mer erfarna. Och sånt är viktigt. Sånt ger resultat. Jag tror Falkenberg, de kvalade ett år, och året därpå gick de upp till Allsvenskan. Så jag säger inte att vi kommer göra det, men jag bara säger att en sån här seger och en sån här grej kan lyfta ett lag. Och en serie som Superettan, det är väldigt små grejer som avgör ifall du är ett topplag eller inte. Och en sån här grej kan verkligen ge oss en fördel när det kommer till lagsammanhållning och sådär. Du säger vi. Hur är det med Lale? Vad kommer han att vara nästa år? Är det i Frej-tröjan vi får se dig? Ja, vi får se. Jag har ett utgående kontrakt. Ja. Men jag har inte tagit något beslut än om framtiden, utan vi får se. Nu, jag ville spela den här säsongen och göra det så bra som möjligt, så får vi ta en diskussion sen liksom, vad som händer i framtiden. Har du tröttnat på fotbollen någonting, eller är det fortfarande den där riktigt gnistan som finns ja, i dig? Ja, det är klart. Det är alltid roligt att spela fotboll liksom. Mm. Jag tänkte musiken där också. Ja, men det är ju musiken som lockar väldigt mycket. Mm. Och det är svårt att göra två saker samtidigt, helt klart. Mm. Men vi får se hur det känns. Det är inget beslut som är taget. Nej. Som sagt. Nej. Nu ska jag jobba här på en skola i Kyrkbyn och utöka den lite grann. Alltså arbetsmöjligheterna där, så det ska bli intressant. Och så har jag musiken såklart som fortlöper. Så får vi. Men vad är det som kan tala för att du fortsätter i IK Frej ett år till? Nej, vi får se. Det finns inte så mycket. Men det ska väl funka. Det är det. Och
ja, då vill man ju liksom vara beredd på att ge grabbarna 100% av Lali och inte 80%. Mm. För att det är inte rättvist mot dem eller rättvist mot klubben eller rättvist mot tränarna som lägger ner hur mycket tid som helst. Och barnen här liksom. Mm. Så vi får se. Vi får se. Mm. Vad ska ni göra ikväll? Ja, men vi, många ska ju upp och jobba imorgon bitti, så det är synd att den här matchen är på en söndag. Men nej, vi får väl fira på något sätt. Liksom. Någon bira får man väl ta. Blir det någon ny låt om detta? Nej, men det är mycket känslor som kommer, ja, som sagt. Så det är klart att det är då man blir kreativ. Mm. Men just nu så är det fotboll och grabbarna som är fokus. Mm. Grattis än en gång till Superettan återigen och lycka till i framtiden, Ali. Ja, tack så mycket. Tack.